Den 24 januari är det dags igen. Solen har precis hunnit över horisonten och i Kiruna tar man på sig kläderna och beger sig ut för att hylla vintern. Det är den årliga snöfestivalen som går av stapeln och det är full fart från första stund. Tävlingarna och lekarna avlöser varandra och här får hundar och förare verkligen visa vad det går för. Men vänta, det där är väl ingen hund? Nej, just det. Här körs även världens enda renkapplöpning mitt inne i stan och det går undan, det kan vi garantera. Ja, visst får affärsstråket en lite annorlunda inramning. Men för dig som gillar lite mer skapande verksamhet avgörs den traditionella snöskulpturtävlingen bara ett par hundra meter från ren- och hundtävlingsbanorna. Här formade tävlande sin figur ur en upp till 4 meter hög snökub. Det är ett mycket krävande jobb eftersom snön kan vara både tung att bearbeta och porös på samma gång. Och inte blir det lättare när man kommer från till exempel Argentina och inte är van vid snö. För det är nämligen så att till den här tävlingen kommer deltagarna från hela världen. De arbetar mycket hårt under tävlingsdagarna och ofta långt in på nätterna. Det gäller verkligen att hålla tungan rätt i mun för konkurrensen är hård och det som växer fram här är inget annat än ren konst. Snöja, ett konst- och byggnadsmaterial och dessutom en oslagbar lekplats. För vem trivs väl inte bättre i snön än barnen? I Snölecklandet träffade både clowner och troll. Här finns rutschbanor och borgar byggda i renaste snö. Och visst trivs barnen här, stora som små. Men mitt i all snö kan man helt plötsligt få det hett om öronen. Vissa kanske skulle vilja påstå att den här killen leker med elden. Jag skulle istället vilja säga att Vulger, som han kallar sig, är en mycket skicklig artist. Men kanske vill du värma dig vid elden på ett lite mer civiliserat sätt. Besök då någon av eldstäderna och kanske är det dags att grilla en korv. För de lite äldre barnen finns det andra sätt att hålla värmen på. Vad sägs om Kirunas egen svar på beachvolleyboll, nämligen snövolleyboll. En jobbig men kul sport som garanterat håller dig varm, trots åtskilliga minusgrader. Och inte långt från detta pågår skolornas egna skulpturtävlingar. Här gör man reliefer på varsin sida av snökuberna. Detta blir konstverk som pryder centrala Kiruna i många månader och långt in på våren. Vi ska återigen kasta oss in i det fartfyllda tävlingarnas värld. Här mitt i stan avgörs även den traditionella kypartävlingen. Ett avgörande i vilken av stans krogar som har den mest terränggående kyparen. Detta är varje år en mycket hård kamp in i det sista. Det lag som tar sig i mål och under loppets gång spilt ut minst ur sina glas tar hem den återvärda vandringspokalen. En annan spännande tävling är utnämnandet av Mr. Snowman. En kraftmätartävling som även ställer stora krav på smidighet och teknik. Detta är en rafflande tävling som avgörs i ett antal annorlunda tävlingsmoment. Vinnaren får bära titeln Mr. Snowman under det kommande året. Programmet är verkligen späckat under de dagar som festivalen pågår. Så missa inte den absolut bästa festivalen sedan vattnet frös i Stockholm, nämligen 1996 års snöfestival i Kiruna. Vi hoppas att dessa små återblickar på 1995 års festival lockar dig att besöka Kiruna den 24-28 januari 1996 för att själv få uppleva denna hyllning av vintern. Varmt välkommen i vinterkylan! Och för mer information ring festivalkansliet på telefonnummer 0980 700 56.